Var inte rädd för att vara passionerad. Var inte rädd för att vara filterös, för att vara ärlig. Försök inte vara, alltså du vet så här, bara businessorienterad. Här har jag en uträkning på den. Så jag skulle säga att tänk större och var inte rädd för att bjuda på dig själv. Juryn ser om du kommer in och gör det här med hjärta och inte med hjärna bara. Och har du en kombination av båda så tror jag absolut att det är värdefullt för dig och för juryn. För då kommer de märka att du faktiskt vill göra det här. Ett tips som jag säger till mig själv oftast är: jag är inte den första som har startat företag och jag är inte den sista heller. Så att var inte rädd. Tre ord. Sök till EXO. Slay. Sök till EXO.